The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Crackpack. Oh yeah. Så där. Välkommen, välkommen aus auf Crackpack. Ja, sehr gut. Idag ska vi där vi var sist. Vi ska hoppa ner. Så där. Den här. Alltså jag säger det. Den här. Draconic Staff of Thingy-dingy. Vi ska se. Digspeed. Vi ska dra ner den här lite grann. För nu när vi dragit ner den lite. Så är det lite så här. Aj, hej. Den skär som smör. Den skär som smör. Och alla ni som har varit med ett tag här nu. Vet att jag har en besatthet. Att få med draconium. Jag har hittat en meteorit till. Jag var ute och körde i End innan idag. Och jag ska visa er en grej. Jag vågar inte, åka längre. Jag vågar inte åka längre dit. Så vi ska se här. Om vi hoppar hit här nu. Boom! Så hoppas att det funkar. Så. Där borta. Vi ska stänga av Night Vision på den här. Night Vision off. Den ön. Det... Vi är 10 000 block ifrån en ön där draken är. Men på den här ön, jag tror att på den här ön så är den här superduper draken som har, när man väl dödat den, så tror jag det ligger en draconium shard inne i den här. Som gör att när man väl har den här sharden, så kommer, när man har dödat draken, tagit sharden, så kommer hela den här ön bara explodutta. De här öarna finns var 10 000 block, har jag läst till mig. Och av de här sharden så kan man bygga en sån sjuk stor reaktor som genererar RF. Den här reaktorn måste vara stable hela tiden, annars smäller den upp hela världen. Så skulle jag bygga en sån här reaktor i spån, och den skulle gå sönder, eller jag inte skulle bygga den korrekt. Man måste bygga den korrekt. Man måste hålla den stable hela tiden. Och skulle den gå sönder, då smäller allt. Beken ställer smäller. Kompan ställer försvinner. UFOs ställer försvinner. Mitt ställer försvinner. Korgis ställer försvinner. Alltså allt. Det skulle bara vara en stor krater. Men det finns en fördel med den här reaktorn. Det är att den genererar så ofantligt mycket. Jag tror den genererar typ 1 miljon RF per tick. Och kan lagra vad är det, 2,5 miljard RF i sig. Den är sjukt OP. Sjukt OP. Så jag vågar inte flyga längre än hit. Så, nu är vi egentligen hemma. Men, som jag skrev. De här. Jag tror jag kan ha hittat ett sätt att mina de här. Vi ska testa det sen. Men vi ska ner till The Deep Dark. Det finns faktiskt en borg där inne som vi ska gå runt i. Hur många såna här har vi, den här 560 torch. Varför säger jag torch för? Det heter det heter facklo. Vi säger facklo. Sådär, det heter facklo. Vi ska ha lite till, 18 stycken. Vi skulle kunna ha varför får jag inte rubbesvärd av dem där? Rubbesvärd. Vad är det med min svenska idag? Ha? Jag vet inte vad det är med den. Jag skäms över den. Så, in med dem där. Hur många har vi nu då? 588. Det borde räcka. Men innan vi gör det så vill jag göra lite sådana här. Jag vill ha XP boost. Så den kostar järn och en bok. Har vi järn här? Ja, har vi. Bam, så. Och så ska vi ha en bok. Jag tror vi ska ha böcker. Där har vi böcker. Så. Så vi lägger in en sådan bok där. Vi lägger in lite järn eller sådana där. Då har vi XP boost 2. Om vi lägger in mer guld då. Får vi ännu mer då? Vi provar. Där lägger vi in 45.
Expert Hold Sneaky. Mm. Ja, vi tar den. Så, sen vill jag ha... Jag vill ha en till. Och det är Infinity. Jag tror det är... I och med att jag inte plockade ut min bok och allting när jag uppgraderade. Jag tror det är en sån. Eller så är det... Nej, det är en Ender Pearl. Jag hade redan Ender Pearl i mitt inventory, så. Alltså det blev lite kaste. Där vi ska se, allting uppladdat. Bra. Jag tror det är en sån och sen en Ender Pearl. Så, det kostar 30 Infinity. Så vi gör så här. Vi tar 30 levlar därifrån. Och då kan vi ta den så. Husch, då ska vi se. På den här så vill jag ha... Autofires på ska vara... på inventory. Så då tar vi Infinity, det bra. På min pickaxe så vill jag ha XP boost, så har vi. Nej, jag kan inte få XP boost på den. Varför inte det? Är det bara för att jag har silk touch eller? Varför kan jag inte få den? Kan man inte ha den på mob kills? Det går inte att få in den där. Vilket mög. Silktouch. Fan, fick jag en bok till? Alltså, jag fattar inte det. För den här är så jättekonstig. Silktouch. Ah, nu åkte den bort. Bra. Så, Expobus kunde inte använda då. Men vi har ju den här. Så vi gör så här. Har vi någonting inlagt på den här? Nej. Frågan är, kan vi göra några sådana? Kan vi göra... hur många sådana här kan vi göra? Inte dem. De här vill jag ha. De. Kan vi göra 3 sådana? Vi saknar 12 stycken. Kan vi göra en då? Kan vi göra en stycket? Nej, vi saknar 4. Och vi saknat sådana. Vi gör så här då. Vi gör så här. För jag vill upp med. Vi gör så här. Du. För jag tror jag har lastat in några i de här. Vad har vi? Shield capacity. Shield recovery. Ta bort en och en. Så. På dig. Det. Hur har vi här då? Så. Och. Så, jag bara plockar så där. Då ska vi se, då har vi 5 stycken. För jag vill kunna skjuta snabbt med den här. Då ska vi se, draw speed har vi där. Vi har base damage, vi ska ha draw speed. Nu ska vi se, här uppe ser ni, 1,1 sekunder. Vi stoppar in en, 0,1 sekunder. Skojar de eller? Är den redan klar där? Hade räckt med en sån? Kolla. Och Infinity på den. Det är inte sant. Det är inte sant. Då kan vi faktiskt göra så här. Att vi har ju faktiskt 4 stycken kvar. Så då kan vi lägga in den där igen. Vi lägger in den där. Vi lägger in en där. Jag tror jag satte dem fel här nu faktiskt. Vi ska ha dem där. Men vi gör så. Så för säkerhets skull. Så. Där. Boop, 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 boop. Så. Såg ni skotten eller? Kolla. Kan vi öka upp den ännu mer? Autofire på. Exclude. Oh. Arrow velocity mode for base damage 3. Shockwave power. Arrow draconic. Vad är det här? Ja, det här måste vi ju testa. Vad gör den där? Har vi någonting här vi kan göra? Åh, kolla. Det här är ju så... Det är som en jävla kulspruta ju. Förlåt att jag är svår. Men... Kolla hästarna. Vilket vapen! Det är så jävla bra. Där har vi en sån till flygare till. Död. Men, skitsam. Vi ska till Deep Dark. Och kolla till den där. Sen ska vi testa ett sätt så vi
hur vi kan mina. Så vi kastar upp dem så. Jag tror förvisso inte vi kommer dö. Den här laddas ju upp. Vi har 80. Jag tror vi ska ha en sån till med oss, va? Ja. Oh, vi måste göra en sån med ju. En till sån som är för Draconium. Då har vi The Deep Dark. Har vi den avstängd här nu? Där har vi den. Frågan är om vi ska sätta upp lite lyktor här så vi lätt kan hitta hit. För här nere är det sjukt, sjukt, sjukt mörkt. Och skulle vi, om vi lyser upp här nu, så. Vi hoppar ner. Boom. Ni ser, det är... Vi gör så. Ni ser, det är jättemörkt överallt. Och skulle vi ta oss ut här nu, lyssna nu på min rustning. Den kommer snart börja ta skada, tror jag. Hör ni nu? Nu är jag totalt mörker. Och då tar jag skada. Så det jag måste göra, det är att jag, även att vi är här, så måste jag tända upp hur vi går. Och jag tror att det ska finnas en, om vi kollar J. Vad är vi går så? Var det härifrån vi kom? J, det var det. Frågan om att det går bortåt här då, så får vi se. Oh, kolla. Oh! Vad är det här? Det är Void. Det är för tusan Void där nere. Här är bedrocken uppe. Här ska, det är ju livsfarligt ju. Det är ju så sjukt livsfarligt att vara där. Så vi ska se om vi kan hitta en liten sån här boy. Där har vi Node. Jag tror vi gör så här. Att vi sätter på Night Vision så vi ser hur vi gör. Men jag kommer fortfarande placera upp dem här. Där har vi en. Ser ni? Här. Där har vi den. Så nu stänger vi av den här. Men hallå. Det har laggat sönder här. Nu ska vi se. Kan jag? Nej. Snälla. Ja, jag är strax tillbaka. Så där var vi tillbaka. Vad gjorde vi där? Vad hände där? Så, ettan ska jag trycka på. Död. Den här lilla byggnaden som vi har här. Tänkte jag att vi ska undersöka. Och då är frågan. Ska vi köra? Vi kör den utan. Så får vi se hur det går. Vi ska springa runt i den här och se om vi kan hitta någonting. För den här ska raidas. Den här ska raidas. Jag vet inte om det finns några fällor eller någonting. Jag har inte varit inne i en sån här på... Jag vet inte när jag var inne i en sån här sist. Men det... Oh, hallå där. Sorry. Och titta, den spånar. Så. Mana Steel Ingot. Och dem. De där. Riktigt kul. De här, vad är det för något? Mega Rubber Saplings. Nej, jag vågar inte ens använda dem. Så. Det, jag gillade Deep Dark på något sätt. I och med att det är så mörkt. För man måste göra saker för att komma framåt. Det är väldigt enkelt i med andra moddar att man... Nej, men det, vi kör så här och så bara blir det så. Och man, det finns liksom ingen svårighet alls i att... här är det ju i alla fall lite sånt här. Vi måste hitta en trappa, tror jag. Stege. Vi kommer inte neråt, va? Nej, vi måste ta oss uppåt. Där jag ser redan farliga ting. Kan jag få... Åh, kan du bara flytta på dig? Så. Hallå. Bam. Bam. Vad har vi här då? Oh, Mana Steel Ingot och en safarinät. Tin Indok. Ja, det får vara kvar. Det får vara kvar. Hallå. Bam. Rakt på nosen. Så.
Bra. Rakt på nosen. Vad har vi här då? Ingenting. Vad har vi här? Ingenting. Jag kommer ihåg att när jag körde den här sist och raidade den här med en paint probiner. Ja, den där måste jag testa i alla fall. Jo, jag raidade det här slottet med valpskott här för mig. Det var riktigt trevlands. Oh, de där hatar jag. Jag hatar de där, vad är de heter, unconscious eller conscious creepers. För de teleportuttar i vägen. Det var en sån här. Har jag tagit den? Har jag kollat den? Det har jag. Bra. Så, det. Dö. Det är så bra. Det är så bra. Men ska vi, det fanns ju någonting på den här också som var base damage. Den är på max. Men explosive power. With air of draconic fire. Vad gör draconic fire då? Okej. Okay. Vi måste ändra tillbaka det. Annars funkar det inte. Explosive power. Så. Draconic fire. Oh yeah. Mycket bra. Så. Jag vill ju inte att det ska vara för mörkt heller. Det är därför jag tänder upp också. Vi hade... Oh, det är... Ja, det här uppe. Här inne har vi dem. Hallå där. Köp blåbär. Jaha. Vad är det? Chocopedia. Client tax. Oh, vad är det här för någonting? Vad var det som lät? Chocopedia, vad är detta? These large herbs. Det är något monster här, eller? Fina 10. Visst tusan lät det som att det var ett monster, någonting i alla fall. Men vi ska kolla upp att, Det är inga rum alls här. Boop, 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 boop. Där. Har vi något här? Åh, hallå där. Åh, jäklar vad du sprang! Holy macaroni. Bam! Ja. Har vi här. Boom. Steadfast drone. Steadfast drone. Drone. Det är en drönare bara ju. Ingenting att ha. Ingenting att ha. Nej, spix. Ska vi dra upp en våning till då? Om vi hittar tillbaka. Det är ju som en labyrint där ju. Som en jädrans labyrint. Men jag tror den är här. På den här. Boom. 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 Då ska vi se. Har vi någon här med? För det är en del, en hel del mobs hör jag. Boop, boop. Jag springer runt här med mitt ljus. Va? Kolla. Boop. Boop. Hallå? Där har vi dem. I alla fall spindlarna som låter. Har vi något här i? Unknown. Runic shield. Jag har ingen aning vad det är. Behöver vi en sån? Nej, de är så enkla att göra ju. Så enkla att göra. Inte det. Men frågan är om det finns någon boss eller någonting här. Det ska bli kul att se. Det fanns inte det sist tror jag. När valpskott och jag spelade. Jag tror det. Jo visst fasen var det valpskott. Var det något mer som var med också då? Kan skoffet ha varit med eller någonting? Hallå! Boom. Boom. Dinkelink. Boink. Mer. Åh, sådana här. 5 stycken. Hej svejs, du. Oh, vi måste bygga upp våra sådana här turrets. Vi måste testa dem också. Det finns ju massor med vapen och sånt man kan sätta på de här turretsarna. Som gör att man... Det exploduttar rätt bra. Boom. Boom.
Bänk. Så där. Bam. Bam. Jag tror jag ska... Vad har vi här? Mandrake Amulet. Music Disc Black Lotus. Vi ska göra så här. Vi går in på den. Sen tar vi... Dig Depth. Attack. Den har vi. Så. 7x7. Boop. Så då blir det lite enklare att slå dem. Faktiskt. Ingenting. Ingenting. Är vi uppe på ytan snart, eller? Boop. Och doink. Hallå. Oj då. Fel knapp. Nu ska vi se. Nej. Jag tror vi ska röra oss uppåt, va? För jag tror vi tänt upp allting här nu. Mm, det har vi faktiskt. Så, det. Hopp upp. Och vi är på taket nu. Det var ingen boss här. Eller bossen där nere. Kan det vara så? Att man får gräva ner sig? Ja, var det inte så? Jag har svagt minne av det. Nu ska vi se. Jag tror inte det. I don't think so. Då ska vi se. Vad är vi? Vad är topp? Vad är uppåt här? Här! Det verkar inte vara någon boss. Vad missnöjd jag blir nu. Nu blir jag jättemissnöjd. Det var inte så mycket loot heller ju. Jaha. Om vi då ska ta oss hemåt igen. För det lät ju som det var någonting i den här. Är det någon som vet i kommentarerna som vet om det är någonting i de här? Mobs eller någonting? Varför sitter en sån där uppe? Sköt jag den dit eller? Intressant. Kolla de här. Staglatin eller vad är de heter? Jag vet inte tusan, där borta är någonting till. Ska vi åka dit borta? Vad är det för någonting? Är det också ett slott? Det är ett slott! Ja? Det är det. Ja, då har vi den, då vet vi vad den är. Så vad vi nu ska göra, det är att vi ska ta oss hit bort, där vi kom ifrån. Vad är det där? Monster. Då har vi den. Så om vi åker tillbaka. Vi ska testa en liten grej. Där. Vi ska testa en liten grej och se hur vi enkelt kan få... Jag vill testa en grej om vi kan få draconium lätt. Och hur gör vi det då? Jo, jag ska visa en grej. Vi behöver göra så här att... Allt skit vi har här nu. Vi ska gå bort och vi kan lägga skitet här i. De vill jag inte ha. De vill jag inte ha. Den. Vi kan börja med så här. Det vi behåller lägger vi in här. Den ska jag ha. De vill jag ha. Den vill jag ha. Den kan vara bra att ha. Colored stone bricks. De ska vi ha. De ska vi ha. Den ska vi ha. Och de ska vi ha. Så. Resten ska vi kassera. Förutom de här grejerna då. Så. Ding, ding, ding. Den. Så, ladda bara på där. Det är bara bra. Så, där har vi dem. För nu vill jag testa en grej. Jag vill göra så här. I och med att vi ska inte få upp massor med skit. Så vi tar en sån här. Fyller på så. Så fyller vi på. Så vi har dem där. Så vi inte får in massor med annat bös i inventoriet. Sen drar vi till miningvärlden. Vi har en portal här borta som jag har satt upp. Där. Så. Och så åker vi in.
Jag vet inte om detta funkar. Jag vet inte om detta funkar. Men vi ska ta att här borta. Här nere tror jag vi hittar en hel del draconium. Ni ser under här. Om jag hugger en sån så får jag en. Men det jag hittade med den här pickaxen som är Draconic Staff of Power. Shift. Här ser ni all information. Vad vi kan ha. Dig speed 40%. Den ska vi öka. Dig speeden ska vi öka upp till 100%. Sen har vi safe mode off. Den ska vara on size. Vi hackar en åt gången. Så här. Boom, boom, boom. Det vi nu kan göra nu. Det är att vi kan öka upp den här sizen till 7x7. Det vill säga slår jag den här nu. Så kommer den ta den som är under också. Bam. Nej. Ni ser. Den tar massor. När jag gör så. Så vet jag inte vad den här void off. Vi tar den på on. Attack. Och är det ju den här attacken när vi slår. Men den här dig depth. 11. Kolla här nu ska ni se. Vi står här borta. Vi ska mina. Nu är ett slag. Är ni med? Bam! Det är ett slag. Det är ett jäkla slag. Ser ni eller? Där kom vatten in. Och ni... Ser ni nu vad jag vill... Min poäng här. Om vi gör så här. Så vi slår så här. Sätt på night vision också. På den där. Night vision on. Då har vi diamant. Så gör vi så. Bam. Fick vi en diamant nu. Då kastar vi ut. Tills vi får diamanterna här. 8 stycken diamond sore. Bra. Så då kan vi göra så här. Vi sticker hitåt. Så vi hoppar upp lite. I och med att det är en spade i den här också. Så drar den det också. Kolla här. Draconium ore. Bam. Diamante. Bam. Det kommer vatten. Redstone. Och i och med att vi har den här grejen med. Så kan vi köra in i lava. Vi tar inte skada för det. Men däremot så måste jag liksom suga upp de här med en sån där. Ni ser vad jag har. Kolla här efter mig. Oj, inte F6, F5. Kolla vad grejer jag har på med det. Det är alla stenarna. Kolla det där, diamanter. Boom. Ännu mer diamanter. Boom. Och så. Det jag också vill göra. Det är att man gör så här. Ta en sån. Lägger dem där. För då hamnar de där. Så kommer de dispona sen. Så. Där. Och så flyger vi fram. Ser ni? Vi minar så bara. Det är helt jäkla sjukt. Vi liksom instamina allting. Det är med diamanter. Bam. Vad har vi? 38 diamanter på den lilla stunden. Nu ramlade de i sig ner. Så. Har med diamanter. Eller draconium. Kolla. Vad har vi där? Osmium. Diamanter, tackar. Och allting som vi minar, de ramlar ju ner på marken. Och sen dispånas de sen. Det är ju fantastiskt bra. Så här kan man göra för att insta mina. Vi har 44. Ni ser här. Det är så fantastiskt bra. Alltså jag är helt jäkla mållös. Jag har aldrig varit med om en pickaxe. Så här kraftfull som den här är. Har ni det? Har ni sett en pickaxe som är så? Har ni sett en pilbåge som skjuter pilar så? Nej, jag tror inte det. Så vi drar upp till ytan. 5, 6 slag från bedrock upp hit. Ska vi gå härifrån? Kolla nu.
En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Är vi nere? Vad säger ni om det? Vad säger ni om det? Va? Det är nästan så jag skulle säga. Det här är snabbare att mina så här än att köra en quarry. Jag tror ni är villiga att hålla med där. Hörrni, glöm nu inte att trycka en fet tumme upp. Glöm heller att prenumerera. Glöm heller att kommentera. Skriv något kul i kommentarerna. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra! Hej då!